Okej, ska vi titta på den nästa då. Graferna nedan visar priset på bensin A och bensin B. Samt förbrukningen, bensinförbrukningen för bil B och R. Besvara frågorna med hjälp av graferna. Ska vi titta på A. Vad kostar bensin A per liter? Vi ska titta. Bensin per liter. Så om man har tankat eller betalat 60 kronor, då har man tankat 4 liter. Då har vi 15 kronor per liter. B. Hur många liter per mil drar bil P? Så om man har åkt 5 mil. Och den har dragit 6. Så det är ungefär. Men jag skriver där ungefär. 5 dividerar med 6. Så har vi 0,83. Ungefär. 0,83. Liter. Mil per liter. Hur många liter per mil? Det ska vara liter per mil. Och det ska vara... liter per mil. Det var fel. Liter per mil ska det vara. Hur många liter per mil? Yes. Och det måste vara 6 liter genom 5. Då har vi 1,2 liter per mil. Okej? Jag blev förvirrad där. Vilken blir bensinkostnaden om man kör 25 mil med bil R på bensin B? Så vi ska titta först på bensin B. Så har du 71 genom 5. Alltså betalar du 71 när du har tankat 5 liter. Så har vi 14,2, lite billigare, kronor per liter. Och sen om det är nu då, hur mycket kostar den? Då har vi 4 liter per 8 mil. Så har vi 0,5 liter per mil. Och det var billigt bil. Vilken blir bensinkostnaden om man kör 25 mil? Så har vi 25 mil. Multiplicerar med 0,5 liter per mil. Så hur många liter har vi? Det är 12,5 liter. Hur mycket kostar per liter? Det kostar... Det här är liter. Det kostar 14,2 kronor per liter. Så har vi... För att ha svar nu då för C. Skriver i svar här. Svar. 12,5 multiplicerar med 14,2. Och det kostar 177,5 kronor. 50 kronor. D. Hur långt kan man åka för 400 kronor då man tankat bil P med bensin A? Så har vi ju bil P. Vad sa vi? Här är ju den. 1,2 liter per mil. Så har vi 1,2x. Det vet vi inte. Och det kostar
per liter är det ju 15. Kronor per liter är lika med hur mycket kostar? 400 kronor. Så har vi femton multiplicerar med 1,2. Orkar inte tänka. 18. 18. X är lika med 400. Dividerar med 18. Dividerar med 18. Så har vi 400. Dividerar med 18. Det är ungefär 22. Är frågan hur långt? Det är mil vi pratar om. Ungefär 22 mil. Okej? Okay? Och Eva ska köra 80 mil. Hur mycket billigare blir det om hon använder bil R? Bensin B. Så har vi 1,2 multiplicerar med 80 mil multiplicerar med det här är bil P. Bil P. Vi först bil P med bensin A. Bensin A kostar 1,5. Så har vi 1,2 multiplicerar med 80 multiplicerar med 15. Inte 1,5, det är 15. 15 kronor per liter så är det 1440 kronor. Och det när vi är, pratar vi ännu, bensin B. Så har vi hur mycket kostar. 0,5 multiplicerar med 80. Alltså man ska åka och sen det kostar bensin B. Bensin B är ju 14,2. Så blir det 40 multiplicerat med 14,2. Alltså hälften 80. 568. Skillnaden då? 1440 minus 568. 1440 minus 568. Där har vi 872 kronor. Billigare.